Isak. Vad säger jag om ni är singlar, tycker jag? Vad tror ni? Du ska säga om du är singel eller? Ja, singel. Nej. Nej, oj. Jo, det är jag. Okej, vi har tre singlar och en upptaget. No. Det ska bli bra. Precis, då har vi en liten... vi vill testa om ni är riktiga gentlemän. Du vet, det är ganska stort utbud här. Då tar vi inte vem som helst, så att säga. Så vi ska kolla om ni är riktiga gentlemän. Are you a gentleman? Heter tävlingen. Och då är det så att jag kommer att läsa upp några påståenden här från min hemliga ficka. Det är så många grejer i min ficka. Jag undrar om jag får upp rätt. Alltså. Tada! Det var på mitt hemliga bord istället. Där i bakgrunden. I varje fall har vi några påståenden. Och ni ska med all er klipskhet, all er färdighet och gentlemannaskap ge så bra svar som möjligt på de här frågorna. Och det gäller era potentiella flickvänner. Slappna. Okej. I varje fall, första påståendet. Din flickvän har glömt sitt läppglans och ni är ute på dejt. Vad gör du? Nu läs deras miner. Det snurrar för fullt och de funderar, vad är läppglans? Så, vad gör du? Alltså, har han glömt att lägga på eller har han glömt liksom själva läppglansen? Hon har glömt sitt läppglans och eftersom det är bestämt för honom så antar jag att hon har glömt själva grejen. Den är helt borta, det är liksom... Hitta på någonting! Okej, men jag gör så här att jag tar från min egna handväska och så tar jag mitt eget. Ja, det är ju typ för mig för jag använder inte. Så. Men det finns ju någon inre skönhet. Och det är viktigt. Ställa värme upp och springa till närmaste affär och köper. Där fick hon en gåva på samma gång. Så är man helt ärlig och bara säger att nu har du glömt ditt läppglans. Du är ärlig med din tjej. Så man är ju inte showbiz. I varje fall, nästa fråga. Din flickvän har köpt nya skor och ni är ute på promenad och kommer till en lerpöl som ni inte kan gå runt. Vad gör du? Vi börjar med dig den här gången. Lägger mig ner så får gå över mig. Nå, om jag inte kan gå runt den så måste jag väl gå över den då. Men din... din flickvän har nya skor på sig. Ja, hur ska jag förklara det? Hur hjälper du henne så att ja. Du förstår det? Man kan ju ta henne på axeln. Du tar henne på axeln? Manly power! Nej, men alltså jag tänkte ju säga samma sak, men det är ju bara pappor som tar sina barn på axeln. Så jag vet inte, jag vet inte, som en prins. Ja, som en prins! Svara, ni hamnar i restaurang som är bäst, okej? Okay? Jag ska springa och köpa en bil så att han skjutsar mig. Din flickvän fyller 47, vad gör du? Han byter. Ofta den kalsongen. I varje fall så var det bara en känd fråga. Den riktiga frågan är så här. Din flickvän fyller år. Medan alla dina kompisar kollar på fotboll tillsammans, hur löser du det? Jag
tycker inte om fotboll så jag firar min födelsedag med flickvännen. Eller firar flickvännens födelsedag. Jag tycker inte heller så mycket om fotboll, men ska vara ishockey ska jag kanske... Okej, de kollar på ishockey. Du får en specialfråga. De kollar på ishockey plötsligt. Ja, då kanske man kan kombinera det två grejer. Okej. Jag ska inte göra så, jag ska fara på födelsedag istället. Okej. Jag såg en tjej där borta i hörnet som höll andan liksom. Jag vet inte om det är flickvän här. Ja, då får man ju prioritera vad som är viktigare för en i ens liv då. I det här fallet jag tror att födelsedagen faktiskt var viktigare. Alltså jag älskar ju fotboll, men... Är det bara det du älskar? Förutom dig. Och sen, ja, jag skulle bara kasta ut alla andra kompisar och skulle sätta på en riktigt så här vacker ballett och så skulle vi sitta där. Vi går hem från bio och en annan kille busvisslar åt din tjej. Vad gör du då? Kanske vi kan börja med... Vänta med. Jag kan inte busvissla, men om jag skulle kunna kanske jag skulle busvissla åt hans kille. Jag vet inte faktiskt vad jag ska svara på det här. Du ger så många svåra frågor, men jag skulle säkert bara... säga att se dig själv i spegeln och sen bara... Ja. Det är bra att man alltid sin spegel med sig. Men... Jag skulle bli glad, för då betyder det att jag har en snygg flickvän. Bra poäng, bra poäng. Ja, jag som tänkte i samma sak. Ja, jag sa samma sak. Ja, det är helt något fel. Och en flickvän har önskat sig en parfym, smycken, en Gucci-handväska, ett par skor och en pudel. Men du har inte råd med någon av dem för att du just har fått fortkörningsböter. Hur löser du det? Är du vid liv ännu vid lördag? Då säljer jag bilen som jag har köpt och jag skulle skjutsa henne över vattenpölen. Och så köper jag alla grejer. Ljudsystem, så jag säljer mitt ljudsystem som jag älskar så mycket. Jag ska köpa saker för pengar. Som du älskar att vara med. Vad kul. Man blir riktigt varm igen. Man kan ju se om det är något annat hon tycker om, som en picknick. Han försöker utklassa sin flickväns önskemål. Ja, men alltså jag har min lilla coach här som sitter och ger mig svar. Jag köper en pudel och sen så skalperar jag den och gör en Gucci-väska av den.